den ner. Nej, det går bra. Jag tror det går bra. En liten ättekåde. Jag bromsar in i jobb nu. Ja. Ja, precis. Eländigt. Ja. Men snart så. Spika in den riktigt då. Ja. Hårdare. Ja, vad duktig du är på spika. Men nå mer. Mer att spika? Ja. Mm.